خوده. Snälla, jag tar hit henne lite. Men jag tänker först och främst ge ordet till Mona som får inleda. Tack så hemskt mycket. Det är en stor ära att få vara här ute i Tensta idag. Det är inte bara ett och ett halvt dygn kvar på valet till Europaparlamentet. Det är också Sveriges nationaldag. Och jag har tänkt så här hela våren, att just idag så ska jag fira Sveriges demokrati. Det är det vi gör idag. Och imorgon så kan vi alla som har rösträtt använda demokrati genom att gå och rösta. Och det är precis så vi måste tänka. Många av er som bor här ute, ni vet vad det betyder att växa upp och leva i ett land där man inte får rösta. Jag har varit så arg många gånger i denna valrörelse när jag träffar unga svenska killar eller tjejer som kan säga det är väl inget viktigt att rösta, det spelar väl ingen roll. Jag tycker det är en medborgerlig plikt nästan. Vi som har rätten att rösta, vi ska också använda den rösträtten. Och jag vet att ni förstår vad det betyder. Ni som har möjligheten här att rösta, det är klart ni kommer att använda rösträtten, eller hur? Ja, det är bra. Och det här är också Sveriges nationaldag, och det är viktigt tycker jag att tänka också på en annan sak som kan hända om inte alla går och röstar. Det är Sveriges nationaldag, det är fotboll ikväll, Sverige spelar mot Danmark, ja! Och den vi alla hoppas på kommer att avgöra matchen ikväll är förstås Zlatan Ibrahimovic, förstås. Och det finns ett parti som heter Sverigedemokraterna, ett av alla främlingsfientliga partier i Europa. Det partiet, Sverigedemokraterna, de har sagt så här: Zlatan är inte svensk. Mitt besked är detta: Zlatan är svensk. Alla vi som bor i Sverige är svenskar. Det är Sverigedemokraterna som är osvensk företeelse. Rösta och se till att de inte påverkar Sverige. Så jag tycker det här är precis rätt ställe att vara på en nationaldag och dagen innan ett viktigt val. Så gå och rösta ni som kan. Rösta rätt. Rösta rött.
Heja på Sverige ikväll, rösta på Socialdemokraterna senast imorgon. Inte det, han kan ju ingenting, det märker man ju. Iskan, är han här? Ja, kom nu Iskan. Och då sa Iskan så här, för att inte vi ska få några problem. Då är det lika bra att Mona får med sig grejer. Så hon behöver inte komma ända till augusti. Ja, så hon har det räcker till henne, det är mycket grejer. Här, flytta på er så får jag får ta fint. Där kameran. Oj, oj, oj. Ja, det ser bra. Hela familjen. Så. Hej då. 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 Hej